Matilda Linde här. Jag har precis varit och hämtat ut mitt första paket från Beauty Bay. Har köpt det själv, inget sponsrat. Och är väldigt taggad på det här. Men det kommer ni få se lite senare. Därför att nu ska jag styra kosan mot Funäsdalen. Där jag ska hälsa på Sara. Och bara titta på lite fjäll. Hundarna är med, så de ska också få sitt litet fjällvandringsäventyr. Så att... nu kör vi. Det är bara 6 timmar. Ska vi åka då? Jag öppnar kolan först. Det enda de hade var Cola Zero med lemon. Ska se hur det går. Någonting smakade, men jag vet inte om det är citron. Ja. Let's go. Visste du att det är alltså den repliken som är mest sagt, alltså den mest vanliga repliken i amerikanska filmer genom tiderna, det är let's go. Varsågod för onödigt vetande. Nu är jag i Rotunda, Döda fallet, Hammarstrand. Någonstans där i krokarna. Krokvåg är jag nu. Krokarna, någonstans i krokvågarna. Och det är så, nej men det är så vackert här att jag inte, jag blir knäpp. Det är så mycket liksom vackra berg och skog och vatten, och det är liksom, det är lite dramatisk skog liksom. Jag vill typ stanna och fota hela tiden, men det finns ingenstans att stanna. Eller ja, det fanns ett ställe, men det missade jag. The struggle is real. Det kommer bara bli bättre och bättre ju närmare fjällen jag kommer. Men alltså, so pretty. Hon den där har gett upp. Hon uppskattar inte utsikten. Nu ska vi se om bilen tar dig. Ja, nu. Hallå? Ja. Nu. Och nu är det ju bilen istället. Jag glömde, okej, jag glömde mina lurar. Så att... jaha. Alltså det där var precis syrran som ringde. Hon fick ju barn för ett par månader sedan. Så jag är moster nu. Och lille Wilmer ska döpas på söndag. Det är måndag då. Och jag ska sjunga på dopet. Så det blir väldigt spännande. Jag har faktiskt tagit en sånglektion med min vän och tidigare coach Sofia Lilja. Så jag ska sjunga Kärleksvisan med Sarah Dawn Finer. Så jag är väldigt spänd på det. Men nu ringde syrran och frågade om jag ville vara gudmor till Wilmer. Det är klart jag vill. Lille Ville, jag ska lära dig allt jag kan om kvinnor. Nu är jag ute på någon, vart är jag? Boggsjö. Okej. Boggsjö är jag till nu då. Nu har jag kört 25 mil och det är 22 mil kvar till Funäsdalen. Ja. Jag tycker det går bra. Jag tror inte att det är inget nytt. Vemdalen och passa på att stanna till hos Caroline som inte vet vad hon ska göra med min hund. Och så sen, som av en händelse, så råkar hon ha en loppis. Och jag har ju åkt förbi typ 50-11 loppisar på vägen hit. Så då tänker jag att då tar jag tillfället i akt. Alltså det här lite här unkna. Älskar det. Loppislukten. Den är god. Fick du en kompis? Fick du en kompis, Luna Bönan? Ja, nej men jag lämnar henne här då. Jäklar du! Det rullar lite så här. Rullar ut. Hon bara, va? Vad gör du? Vad fan är det här? Vad är det, Luna? Hej, bussen! Jag vet ärligt talat inte riktigt hur du lägger in... Nej, men alltså, åslakan, men varför är du där under? Ett jävla 80-talslakan. Var de annorlunda på 80-talet? Ja, men kolla, det är ju här.
här är ju ingången, inte där. Men gud vad konstigt, det är som en snippa. Jag fattar inte likheten om en snippa faktiskt. Jag kommer fundera på det hela. Man behöver inte förstå allt. Det är tisdag och vi ska cykla mountainbike. För första gången i mitt liv ska jag sätta mig på en mountainbike. Hur känns det, läraren? Jo, men du fick ju just proffsinstruktioner av min hyresvärde till expertcoach. Ja, men, håll koll på bakbromsen och bak med Fifi. Ja, exakt så. Här har vi då den enorma Funäsbyn. This is the Funäsby. This is the Funäsby. Det är rätt mycket folk alltså. Ja, det är väldigt mycket folk. Ändå så inte det här rusningstid. Jag brukar beskriva när jag har så här kurser, eftersom jag typ aldrig jobbar med någon svensk nu för tiden, så brukar jag säga it's like Moomindalen. Is it like Moomindalen då? Ja, men det är så här två berg i en kyrka. Två berg i en kyrka. Det är så, så har vi en sån här en snusmumrik och en, vad heter de, den där viska? Philip Jonkan. Nej, den här läskiga. Lila saken som stryker runt och skrämmer folk. Sanna Lainen, hjälp. Hur går det då? Nej, jag är höjdrädd. Hur ska jag få av den där cykeln? Ja, men det säger vi står också. Står det någon där uppe och tar emot den? Jo. Jag behöver assistans. Det är de här som är läskiga. De här? Ja, när det liksom rullar över. Oj. Men kolla till vänster så, eller höger är det där, så ser du vad fint där. Okej, det är fint. Jag har fräsiga handskar på mig. Det kommer att get me everywhere. Tydligen åker man motocrosser med de här. Ja. Det gör inte jag. Nej. Jag ska bara försöka ta mig ner och inte dö. Jag har cyklat 10 meter och har redan kört av stigen. Det går bra. Det går bra, men nu blir stigen jättebred. Så att... Jättebred var väl att ta i, men ja. Det fanns inget dike i alla fall. Nej. Usch, jag känner mig jättedålig. Skitbra! Jag måste ju säga att jag tycker det här går jävligt bra faktiskt. Thank you. Alltså jag skakar hela jag. Det är så jävla. Jag fick också en gråtattack där uppe för att jag faktiskt överlevde. Det var livstårar. Jag lever tårar. Ja, jag känner att jag lever tårar. Och jag har också jämfört det här lite grann med att åka berg- och dalbana fast man själv styr. Vilket är... så är det. Det är så jävla mycket adrenalin och liksom mjölksyra samtidigt. Åh oh, gud, jag vet inte. Jag vet inte. Nu ska jag ner här för. Hur känns det? Jag ska snart kommentera, jag ska bara... Gud, jag skakar, jag tycker, men jag kan inte hålla i kameran. Ja. Okej. Alla ni som ser det här efteråt och aldrig någonsin har suttit på en mountainbike, de där kurvorna, de är jävligt läskiga och det man instinktivt gör att sätta ner fötterna och så dör man sen efter det. Och du gjorde det inte en enda jävla gång. Nej, för sätter man ner fötterna så dör man. Det har jag ju hört. Nej, exakt. Så att det kanske inte ser så fartfyllt ut och avancerat ut, men det är inte självklart att man gör det. Nej. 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 Gud, jag är så svettig och har cykelhjälmsfrilla. Det är jävligt kul och jävligt svårt. Alltså det här med att jag har suttit på en mountainbike en gång förut i exakt en halv minut och cyklat upp och ner för uppfarten i Kvaved. And that's it. Men så att jag var ju liksom inte jättekaxig där första vändan. Men fan, det är roligt alltså. Men man kanske inte ska ge sig på, alltså jag älskar att det var så här flowbanor, det är bara såna här kurvor. Men det är i och för sig bättre att det är kurvor än att det är bara rakt nerför. Mm. vad var det de hette? Att de var, kurvorna var? Flow, flyt. Nej, men alltså vad var det? Doserade. Doserade. Doserade kurvor. Det är såna som man kör sån här jättesnabb bil i. Va? Sånt som man kör jättesnabb bil i. Ja, precis.
Jag vet inte vad det heter. Nej, men kör man bil på sånt där? Ja, på banor. Aha. Ja, precis, som Formel 1. Ja, fast det är inte Formel 1. Nej, ja, fast det är ju större bilar. Nej. Det är du som är rallysläkten, ursäkta mig. Nu ska vi se här. Det heter... Fråga Roger. Jag skriver det här nere. Vad säger vi av den här aktiviteten då? Fiffi är jättetrött nu. Alltså jag förstår ju varför man ska ha cykelbyxor, om man säger så. The chafing. Ja, men alltså det är ju svinkul. Men jävligt jobb. Alltså du vet, jag var såhär, men jag åker lite ut för. Det är inte bara att åka lite ut för, kan jag säga. Man står ju hela tiden. Man står ju, alltså mina lårmuskler är helt kaputt. Men vi och mina tummar, för att jag har liksom hållit på bromsen hela tiden. Ja. Men det var ju jävligt kul. Vi kom ju fram till att du är en naturbegåvning när det kommer till att hålla så här. Jucka lite. Get with the... Hålla liksom lite... Jobba med underredet. Ja. Och med det så säger vi... Och med det så säger vi tack för idag, Tänndalen Bike Park. You did good. You did good. Jag har en idé för bastun. Jag har precis bastat och druckit öl. Det var magiskt. Men jag har ett tips för hur du kan förbättra bastuupplevelsen. Jag tycker att ni ska göra en glasdörr, fast som är liksom tonad så att man inte ser in, men man ser ut. Det tycker jag. Det är ingen som har tänkt det förut. Vi borde ha ett fönster här i den här garderoben till bastu. Ja, men varsågod för tips då. Vi ska göra randkväll. Kan ni skriva temat för kvällen? Det är randkväll. Så nu ska vi klaga och sitta här på våra privilegierade positioner och säga allt som är och dåligt. Och våra privilegierade asses och gnälla. Yep. Med vin. Med vin. Och vi väntar på pizza. Vi väntar på pizza. Vi sitter här och tittar ut på fjället och väntar på pizza. Filma fjället. Alla dagar man är det. Vilket fjäll är jag på? Storvålen är jag tydligen på nu. Och där borta har vi Mittokläppen. Och där var jag på, och gick upp för typ 2-3 år sedan. Och jag kan länka till det klippet här uppe så får ni se hur det gick till. Och vi har liksom bara tagit en liten ut på tur och gått upp här på fjället och bara hänger runt. Det skulle vara molnigt hela dagen idag. Jag vet inte... Det ser inte riktigt ut så. Vilket gjorde att det här blev en ganska lagom mystur. Efter gårdagens cykling så behövde jag lite mys för min kropp. Alltså det är inte fult. Det vore ju dumt att säga. Här blir det varma mackor. Nej men gud, så trevligt. Ska jag öppna och visa? Kolla här. Ja. Den är inte riktigt klar på den sidan, men på andra sidan är den klar. Det här blir ju riktigt, riktigt fint. Såg jag en öl också? Jajamän. Sådär ja. Välkommen till Vildas fjällrestaurang. Vildas fjällrestaurang.
Helt okej utsikt också. Kolla det här. Alldeles gratis är det. Fantastiskt. Men gud, så trevligt. Så, thank you. Tack. Åh, oh, gud vad gott. Alltså, sämre kan man ha det. Sämre kan man ha det. Igen. Alltså kolla på det här. En till inte tråkig dag på fjället. Nu är det torsdag kväll och idag har vi vilat och jobbat. Så att nu blir kvällstur ut på Karlfjället där vi ska tälta i natt. Alltså det här kan vara något av det bästa jag har investerat i. En sele att sätta fast hundarna i så att jag har liksom fria händer. Och då kan man antingen sätta den så att de är på varsin sida eller så att båda går åt samma håll. Vilket också är lite skönt när jag är uppför så drar de lite grann. Väldigt smidigt. Det här är alltså Hamrafjället. Och där är Sara. Hon syns inte riktigt bakom sin ryggsäck. Går det bra att gå eller? Nej, du tackar dig säkert. Men nu var det någonting annat som fick uppmärksamheten. Bytt expertiser här. Sara gör upp eld, försöker i alla fall. Och Vilda sköter bubblet, hämtat direkt från kylskåpet nere i sjön. Don't mind if I do. Eller jag försöker öppna överst. Häll. Eller. Gud, så trevligt. Lev för fan. Är det jobbigt att vara räser? Vad har du gjort, gubben? Vad har du gjort? Va? Är du alldeles fast? Är du alldeles fast? Lillvännen. Reser har nu snott mina strumpor som ligger
där. Och så försökte han ge dem till Luna som en liten gåva för att hon skulle vilja busa med honom. Men nu sitter Luna fast så att hon trycker ner honom. Mm, men ändå lite. Han kryper efter. Gud vad han tycker om henne. Ja. Puss. Okay. Jag gillar det bara. Hur ska jag visa min kärlek? Alltså gud vad söt han är. Men då går vi ner igen från fjället. Det här är liksom lagom utflykt för mig. Jag är inte så här, jag vill fjällvandra i en vecka och du vet, nu ska vi gå till nästa camp, utan nu är jag ganska nöjd med att gå hem, sova i riktig säng. Men sen kan jag göra en utflykt igen om ett tag igen. Så det här är faktiskt alldeles utmärkt. Och nu ska jag avsluta den här fjällresan på spa. Jag och Sara ska gå på spa i eftermiddag. Och sen ska vi nog gå ut och käka ikväll. Så det känns ju som en lysande avslutning på en ganska både fysiskt och mentalt utmanande vecka för mig. Så det känns kul. Det är så här man mår efter en vecka på fjället. Hur är det, Sara? Trött. Hur har veckan varit? Intensiv. Alltså, när Sara är så här... Sluta filma mig då! Alltså, när Sara är så här, du vet, golvad efter den här veckan, så kan ni ju tänka er hur jag mår. Men alltså, rent mentalt är jag bara så här... Ding, ding, ding! Och känner mig pepp och börjar jobba. Vilket känns jävligt skönt. Men rent fysiskt är jag också så här. Vi var på spa igår, det hjälpte. Fick massage, det hjälpte. Men jag känner att jag kanske inte vill gå så mycket. Nu när jag kommer hem så kommer mamma och så här: "Vi måste ju göra de här kartorna i friskansjösvik." Mm. Jag bara, jag vill inte. Fast då slipper jag kanske ha 15 kilos packning. Nu ska jag åka hem. Så nu är det slut på den här fjällvloggen. Hej då! Göran vinkade kameran. Hej då!